Förr i tiden när vi bara jobbade med ritningar samplottade vi dem, höll upp dem mot fönstret för att hitta kollisioner. Vi mängdade av ritningarna för att ta reda på hur många kvadratmeter det fanns av alla objekt. Det var lätt att det blev fel. Nu med hjälp av digitaliseringen kan vi automatisera mycket av de här processerna. Men förr i tiden så kontrollerade vi inte informationen i ritningarna. Vi kontrollerade inte att det här strecket som var ritat faktiskt var tänt i det lagret, att det var, låg i rätt lager, att det faktiskt var ritat med rätt penna och rätt färg. Men i och med att vi jobbar med modeller måste vi ställa rätt krav och kontrollera kraven. Vi kontrollerar kraven med hjälp av Solibri marknadens bästa kvalitetssäkringsverktyg. Där du också kan ställa intelligenta frågor. Så som att innehåller alla väggar samma typ av littra som har samma egenskaper? Får plats att montera alla elstegarna? Vi på Nolliplan hjälper er att implementera en digital process med hjälp av 3D-modeller och BIM. Vi lär dig att ställa rätt krav och vi lär dig att kontrollera att kraven uppfylls så att du sen kan börja med en automatiserad mängdavtagning, kalkyl, planering och logistik. Men kom alltid ihåg att kontrollera ditt projekt med Solibri.